Tjena, tjena. Välkomna åter till min kanal, My Thousand Miles TV. Känner ni förresten till att det finns, eller det fanns rättare sagt, dinosaurier i Thailand? Och här är jag utanför Sirintan Museum som ställer ut dinosaurieskelett funna här i Thailand. Och jag ska nu gå in och se vad som finns inuti det här museet som ligger i provinsen Kalasin. Så häng med och se på dinosaurier här i Thailand. Okej, så nu befinner jag mig i själva utställningshallen i museet. Och det första man möts av här är den här stora dinosaurien. Det är en Siam Mo Tyrannus Isanensis. Och jag antar att det är en dinosaurieart funnen här i Thailand, eftersom Siam är det gamla namnet på Thailand och Isan, det är den delen av Thailand jag befinner mig i just nu. Och lite längre in i utställningen i museet så kommer man till den här stora utställningshallen. Och det är här man ser alla de här små och stora dinosaurierna som man har hittat här i Thailand. Det finns både landlevande dinosaurier, stora och små, men även dinosaurier som lever i havet, som den där. Och även i luften, som den där bakom, en flygödla, ser ni det? Jag tycker att de har gjort det bra här i museet. De följer en kronologisk ordning när de visar allt det här. Från jordens födelse till de första levande varelserna, anemoner och sådär, i havet. Och sakta men säkert så börjar det formas enkla liv. Och så kommer de upp på land här. Börjar komma upp på land. De börjar andas syre, så de kommer upp på land. Och utvecklats ett sätt att andas syre i luften. Och så småningom så blir de större och större. Och blir till stora dinosaurier, helt enkelt. Väldigt logisk. Det är bra. En annan grej som jag tycker att museet har gjort det väldigt bra är att de har gjort det väldigt tydligt för besökare att se vad de här olika dinosaurierna i glasmontern heter. Till exempel så har vi här ettan, Tyrannosaurus. Och så kommer man på bilden här. Ettan, var finns den? Då är den där. Här är ettan. Kollar man i montern här, och då har vi där. Där har vi Tyrannosaurus. Vi får här även reda på att det finns tre huvudteorier om varför dinosaurierna dog ut. Och första teorin, det är ju att jorden träffades av en asteroid. Andra teorin var vulkanutbrott. Och tredje teorin var att däggdjuren så småningom tog över jorden. Vilken teori tror du på? Och här har vi den. Ingen dinosaurieutställning är ju komplett utan den största av dem alla. Tyrannosaurus Rex. Titta på den här bjässen. Va? Se hur stor den är. Den karaktäristiska stora bakbenen och de här små frambenen. Just det här exemplaret var hittat i USA. Det här kallas för dinosauriernas kung, det här. Jaha, det var det. Det var ett intressant besök, skulle jag vilja säga. Det här dinosauriemuseet i provinsen Kalasin. Så, har ni vägarna förbi provinsen Kalasin, så missa inte det här dinosauriemuseet. Eller Sirintan-museet, som det också kallas för. Efter prinsessan Sirintan av Thailand. Det är ganska billigt. 40 baht eller drygt 12 spänn kostar det i inträde. Och det är värt varenda baht, skulle jag vilja säga. Är ni minsta intresserade av dinosaurier och historia, så missa inte det här. Tills nästa gång så ses vi igen. Hej då!